Hej! Nu har vi kommit till Stenungsund. Det här blir en liten film om Stenungstorg och hamnen i Stenungsund. I Stenungsund på Stenungsunds lilla strandpromenad eller vad man kallar det någonting. På andra sidan har vi lite villor där. Inplacerade. Jan Paulsson där vid Stenungsbaden. Nu har vi kommit till Stenungsunds galleria. Gör en liten gångvideo här. Yeah.